Varför du säger som det är, Sixten? Va? Ja, att mamma tappade i klinkersgolvet med huvudet först när du var spädbarn. Men fattar de, Sixten? Men att Sixten! Vad är mensvinnet? Vem lärde dig det ordet? Min pappa, han säger att jag har mens hela jävla tiden. Nu får du hålla för öronen för du tar mamma fram mot och såg igen. Mamma, tänk om det kommer spöken, jag sover. Jo, då ligger du fan risigt till, Sixten. Va? Finns det verkligen spöken? Nej, men det finns demoner, de kan vara jävliga, vet du.